Ja, skjuta! Nej! Det är nog bra!
Hej! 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 H
Come on.
Där fick Salif Senner, nummer 21 i Spånga, ett gult kort. Jättebra! Palacios, jättebra! Mycket bra, Tano!
Jag är på det.
Come on!
Yeah!
Och köpa, kör in det seriöst så att du får jobba och köpa. Kör och gäll det.